Det som händer i havet stannar inte i havet. Om man skulle ha en kollaps av världens korallrev till exempel skulle man förlora ett fiske som 100 miljoner människor är beroende på för sin försörjning, för sin mat. Om vi har en storskalig kollaps av marina näringskedjor så kommer det också påverka fiskeindustrin, det kommer ha ekonomiska effekter, vår matförsörjning. Så att de här konsekvenserna kan bli riktigt allvarliga. Ja, ett allvarligt varningstecken. Så beskriver forskarna den ökade havsförsurningen i världshaven som nu överskridit en gräns som anses säker för det marina livet. Något som dessutom kan spä på den globala uppvärmningen. Ett hav som mår bra agerar som en fantastisk kolsänka. Den har gjort under en längre tid och har buffrat för de värsta konsekvenserna av klimatförändringar. Den suger upp 90% ungefär av all extra värme som sker på grund av global uppvärmning. Den absorberar en fjärdedel av all koldioxid som vi släpper upp. Och den har den här fantastiska förmågan, men den är beroende på en livskraftig marin miljö med fiskar, däggdjur, näringskedjor som mår bra, som kan agera som den här biologiska pumpen för koldioxid. Förlorar vi det så förlorar haven den här förmågan. Samtidigt är det enligt Albert Nordström inte för sent att göra något åt problemet. Jag tror det man kan oftast feltolka det är att om vi passerar de här planetära gränserna så har vi triggat igång de här oåterkalleliga effekterna. Och det är inte riktigt samma sak. Så det finns ju möjlighet att rulla saker tillbaka, även om vi har passerat gränserna. Det är en ganska viktig sak att ha i huvudet. Men för att vända utvecklingen krävs enligt rapporten mycket stora och mycket snabba åtgärder. Utsläppen måste minska dramatiskt nu, inte någon gång i framtiden, inte om 10-15 år. Vi måste restaurera både marina och landbaserade ekosystem. Och vi måste skala upp och investera mycket kraftfullare i cirkulära ekonomiska system, cirkulära matsystem och så vidare. Så vi vet vad åtgärderna är, men det måste finnas en politisk vilja att skala upp dem och kraftfullt agera.